Ja, nu stundar Holland. Du besegrade Holland i kvalet med Island. Var det, är det Hollands landslag som du känner igen i det här landslaget? Eller har det hänt mycket saker där? Ja, det har ju hänt en hel del. Danne Blind kom ju in då under kvalet, så han var ju ansvarig i andra matchen vi spelade mot dem. Där har det ju en förändring. Sen har de ju bytt ganska mycket spelare, och så har de till exempel Robben skadad, va? Så att han kan inte vara med av det skälet. Så att det är ju delvis kommer att vara ett nytt hollandslag på banan här på Friends. Vilka nycklar är det för ett svenskt landslag att besegra det här holländska laget? Det ska du nog fråga Janne om. Jag ska ju inte uttala mig egentligen om det fotbollsmässiga kring landslaget. Det är bättre att Janne kör det. Om du tittar på holländsk fotboll nu och historiskt sett, hur skulle du säga att den står sig? Nej, men de har nog fått en del problem de sista åren. Deras liksom grundidé kring en possession-fotboll, det kräver ju väldigt bra spelare. Och nu när de har tappat en del av de här riktigt, riktigt bra de hade för några år sedan, va? Så man skulle kunna räkna upp en del. Så jag vet ju också det, jag har ju träffat en del holländare de här sista åren, att de börjar väl fundera lite grann om deras traditionella då grundfilosofi fungerar i dagens fotboll. Dagens fotboll. Dagens fotboll. Dagens fotboll. Dagens fotboll.